God morgon! Klockan är 5:30 på morgonen. Why? Jag ska in till centralen. Stockholm central och sätter mig på tåg till Sundsvall. Därefter ska vi sätta oss på ett tåg och en buss till Luleå. Luleå? Det är så högt upp. Jättehögt upp. Det har gått bra, måste jag säga. Vi var sjukt effektiva. Det är som Lapplandspilen som råmar genom natten. Nu är vi snart framme i Hudiksvall och vi ska byta tåg igen till Sundsvall. Ja, och vi ska byta till buss snarare och sitta en herrans massa timmar i buss. Ja, just det. Så var det. SNS buss. Jag försökte vara optimistisk enligt staden. Ja, jag hade förträngt det där. Men buss är nice. Nej. Mina första stapplande steg i stora metropolen Hudiksvall som ligger norr om Markaryd. Just det. Som gör samtliga grejer. We are there. All right, då är vi framme i Sundsvall efter en härlig avsvalkande bussresa. Så nu ska vi kolla på skylten här och se vart det stora torget ligger. Och träffa lite kommunpolitiker. Och sen kommer vi gå ut till arenan. Jag ser en skylt där det står centrum på. Nu har vi haft ett fantastiskt härligt möte med kommunen och vi har fått massa sköna idéer på vad vi ska titta på. Det är bara så här, whoa! Och så vet vi vad drakarna betyder. Så nu ska vi ta oss ut mot hotellet, va? Det stämmer bra. Först lunch med hotellchefen och sen ska vi titta på arena. Nu har vi hotellchefen. Titta på honom. Han är redo. Hur känns det här? Det känns fantastiskt roligt. Otroligt roligt, jag är så mycket fram emot eventet. Vi ska liksom vara där borta. Det är jättenära. Ja, hur många får plats här inne? Alltså, hur många tar personer? Ja. 9000 tar vi in. Det är så himla stort här i Nordbekannen, titta. Jättestort! All right, när vi införskaffat Skagen Baguette. Jag har träffat Sinjab från Indien som kom fram bara, Martin? Så jag är liksom först. Första meet and greet. First of recognized YouTuber. Så nu ska vi sätta oss på ett tåg i en bra stund. Umeå. Fattar ni? Luleå om 4 timmar. Ja, just det. Där borta. Fint ska det vara. Vi är framme om typ en timme. Yes, då kom vi till hotellet och de alla som jobbar där har gått hem. Så att vi har fått en kod och ska hämta en nyckel som ligger på receptionsbordet. Välkommen till Luleå. Yeah, Two-Face. Nu har vi gått av i Luleå och det är rätt ljust här. Klockan är värre, alltså på fullt allvar 20:12. Då ska vi hitta en taxi. God morgon! Vi är i Luleå. Nu ska jag äta frukost och sen ska vi bli upphämtade av okänd människa. Fattar ni vad sjukt? All right, så ser det alltså ut. Arkushallen. Kolla Johan. He's so small. Look at it. Look at it. Look at it. Nu ska jag parkoura mig ut härifrån. What happened? Man är inte liksom 35 längre. All right, då sitter vi på Kallax flygplats. Det känns som att vi har gjort typ en resa typ i en weekend eller en vecka. Minst en vecka skulle jag säga. Otroligt, otroligt mycket intryck. Någonting som slår mig är hur mycket kommunerna och arenorna brinner för idén på det här. Hur otroligt förvånade de blir att någonting som ändå känns så stockholmifierat med den här typen av ungdomskultur som är så jäkla i framkant. Vad vill ni komma hit? Vill ni träffa era fans här liksom? Det gör ni ju glad varje gång man hör, tycker jag. Gott snack. Gott snack. Då ska vi boarda bakifrån. Oh wow. Det är som ett jäkla skärmtroll.